Ett, två, tre! Så gör man, just det. Till like-raket. Vi skriver... finns det några chips-emojis? Du ska man koll. Nej. Nej, okej. Okay. Då ska vi ta någon cool emoji. Solglasögon. Er mamma säger att jag måste ta bort den här bilden på er på nätet, på Instagram. Är ni hemliga barn, eller? Vi är det. Okej. Får jag fråga dig, hur känner du för det här med bilder på barnen på internet? Laddar du upp bilder? Ja, jag är jättedålig på det. Jag laddar alltid upp bilder på dem. Men varför är det dåligt, känner du? Men jag tänker att okej, så här. Jag känner att jag vet knappt varför det är så jäkla dåligt. Men jag vet att det diskuteras så himla mycket. Mm. Att man inte borde göra det. Kanske integritetskränkande och så vidare. Men det är en supergullig unge. Det är det som Hur kan det låta det bli? Det är grejen. Jag kan ju inte låta bli. Har du någon förståelse för debatten om att man ska minska att lägga upp så mycket bilder på sina barn på internet? Ja, absolut. Mm. Och alltså, om du tvingar mig att liksom ta en ställning till det, så skulle jag nog kanske luta mer åt att det inte är så bra. Varför är det inte så bra? Nej, men det är inte barnens egna val liksom. Och det råder väl en viss osäkerhet kring vad, liksom, vem som äger de där bilderna. Mm. Eller kanske inte någon osäkerhet, men en osäkerhet för mig i alla fall. Vem som äger bilderna och vad de kan komma att användas till senare. She thinks I'm too big for this. She's like, get off, you're too heavy. So, what do you think about the debate in whether you should like upload photos of your kids online as a parent? Sometimes, especially now as we live far away from our home country, so social media is a very important part of our life to stay connected with our relatives. So, right now, we have to, because that's how they know all at once that where are we, what we are doing. Hur ser du på det här med att föräldrar lägger ut bilder på sina barn på internet? Ja, det där är en ganska stor fråga, tycker jag. Jag som själv inte har barn kan tycka att det är en, två, tre bilder kan väl vara okej, och det kan vara kul att se liksom. Totalt, över 18 års tid. Ja, men typ. Ja, okay. Men när någon har precis blivit nybliven mamma och lägger upp bilder var dag, det är blöjbyte, det är träning med barnet och det är det ena med tredje. Då kan det bli rätt så tjatigt längre. Söta djur och bilder på barn har snabbt blivit like-raketer på nätet. Jag har massa vänner som vittnar om att så fort de blev föräldrar så ökade likesnittet drastiskt. Samtidigt blir allt fler föräldrar restriktiva. För hur ska man egentligen resonera när det kommer till att lägga upp bilder på sina barn på nätet? Kan det till och med vara olagligt? Inte minst nu när FN:s barnkonvention, som finns till för att stärka barns rättigheter, har gått och blivit svensk lag. Det ska jag ta reda på nu, men först se till att prenumerera på den här kanalen och gilla den här videon. Hur tänker du kring frågan att publicera bilder och klipp på barn på nätet? Jag tänker lite olika beroende på vilka generationer det är som publicerar. För vi har en generation som har varit uppväxta innan smartphonen kom och innan sociala medier kom. Sen har vi den här generationen som var någorlunda unga när smartphones kom och har sina första barn troligtvis idag. Sen har vi den yngsta generationen som är uppväxta med mobilen i hand. Den här mellangenerationen. För dem är ju sociala medier någonting superanvändbart, och kanske att man har bytt ut vissa av funktioner som den äldre generationen hade. Till exempel fotoalbum. Vi använder ju inte fotoalbum numera som den äldre generationen gjorde på sina barn, utan vi kanske har utbytt fotoalbum mot Facebook istället. Och då att dela bilder på barn uppfyller ju en viss funktion. Debatten om sharenting tror ju snarare att barnen kommer känna att de är för exponerade på nätet. Men du tror att de kommer vara mer öppna för bilder än vad vi är? Ja, allt eftersom att det också är en yngre generation som blir föräldrar. För de tänker ju på det här på ett annat sätt.
I dagsläget är det ju de som inte är lika vana med sociala medier som publicerar bilder och publicerar med det gamla tankesättet. Hur vi delar med oss av bilder skiljer sig också från generation till generation. Men längre fram, ju yngre generationerna, alltså när de börjar skaffa barn, så kommer de också dela bilder kanske på ett annat sätt. För vi märker redan idag en skiftning i att på sociala medier, alltså att vi människor rör oss mer och mer mot slutna grupper till exempel. Vilket innebär att det material man delar, delar man framförallt mest till nära vänner eller familjemedlemmar eller liknande i mer slutna forum som Messenger eller alltså Messengergrupper, WhatsApp-grupper, vi har Snapchat-grupper och Snapchat-vänner och så vidare. Medan den äldre generationen, när de publicerar saker, så publicerar de det rakt ut på Facebook. Och en del kanske tror också att det är i det privata vardagsrummet när det egentligen är det digitala torget. Och vi behöver lite riktlinjer när vi har något som är så här nytt för att guida oss till hur man beter sig. Jag tänker att man behöver tänka till lite extra innan man publicerar bilder. Ofta när man publicerar bilder kanske man gör det för att man får känsla för att göra det. Det är något roligt man har stött på, någon rolig händelse. Man filmar sitt barn som gjorde någon klumpig sak kanske, och så tycker man att det här är lite kul och så publicerar man det på Facebook. Det finns alltid en risk att den här typen av bilder kanske kommer ta illa upp av barn. Man kan ju gå till sig själv. Skulle jag uppskatta att den typen av bilder, oavsett om jag är vuxen eller nu, men om jag kände de känslorna, skulle jag uppskatta att någon bara la ut dem för hela världen att se. Det ska man också komma ihåg, att allting som publiceras är ju, även om det är en sluten grupp, så är ju bara en printscreen ifrån att vara offentligt. Mm. Men kan du tycka att föräldrar blir onödigt skambelagda i den här frågan? Just nu, ja. Eftersom det är ju ett nytt, alltså ny mark som vi går på egentligen, och det är ett ganska relativt nytt fenomen och föräldrarna har inte hunnit tänka till. Så att jag tycker inte man ska känna alldeles för stor skuld, för att det är ett ganska vanligt problem. Däremot behöver man ta det seriöst och allvarligt. Att känner man att okej, fine, jag har gjort lite fel tidigare, men då får jag liksom tänka mer på vad jag lägger ut framöver. Men inte behöva kanske känna alldeles för stor skuld på det som har varit. En öppen dialog med barnen och att alltid ta en extra funderare innan varje publicering. Allt det här är bra att ha med sig. Men hur blir det nu när barnkonventionen blivit svensk lag? Det ska Engla Eklund svara på. Måste vi radera alla bilder nu på alla barn? Och vad innebär det nu då att barnkonventionen har blivit en svensk lag? Ja, men även innan det så hade ju barn såklart mänskliga rättigheter och ett väldigt starkt skydd i svensk lagstiftning. Den skillnaden som vi framför allt kommer se nu, det är att domstolar tidigare behövde beakta då barnkonventionen. Men nu så måste man, nu när den är svensk lag, så måste domstolarna tolka barnkonventionen som svensk lag. Alltså utgå ifrån det som svensk primärlagstiftning. Behöver jag radera alla bilder på barn som jag har tagit? Det finns ju inget absolut förbud mot att dela bilder på sina barn. Däremot så ska man just vara försiktig med de här särskilt integritetskänsliga bilderna. Och beroende på barnets ålder så tycker jag att man ska ha en öppen och ärlig dialog med sina barn. Man ska respektera barnets integritet och vilja rörande spridandet av bilder på sitt barn. Och sen kan man ju alltid fundera på vilken typ av forum man delar de här bilderna på. Har man till exempel ett öppet konto eller har man ett stängt konto, så att man bara visar till exempel för en mer sluten grupp personer. I frågan om sharenting, är det olagligt på något sätt? Där kan man säga egentligen både ja och nej. Vissa typer av spridning av bilder eller filmer eller information om barn kan vara olagligt, men långt ifrån allt. Som förälder har man ju ett ganska långtgående bestämmanderätt över sitt barn och även i vissa fall sitt barns integritet. Finns det exempel på uppgifter som man inte ska dela med sig av? Man ska såklart vara extra försiktig med särskilt integritetskänsliga uppgifter, som till exempel barns sjukdomar eller nakna bilder eller även på gråtande barn eller när man befinner sig i en sån situation där man kan bedömas vara särskilt privat eller integritetskänsligt att sprida just den informationen. Då tycker jag att man ska tänka till en vända extra. Och kommer vi se en våg av barn som sen växer upp
och anmäler sina föräldrar. Det finns sådana rättsfall, inte från Sverige men från andra länder. Och jag tror att inte bara den här stämningssituationen kommer vi se, men vi kommer se nu ett skifte där den generation som växer upp nu har i princip från att de var väldigt, väldigt små hela sina liv kartlagda på internet. Och det här väcker ju en rad intressanta frågor ur ett juridiskt perspektiv. Både inom det straffrättsliga området, om barnet till exempel har utsatts för kränkningar, så kan ju det vara någonting man behöver titta på. Men också ur ett integritetsskyddsperspektiv, om man tittar på då dataskyddslagstiftning som GDPR till exempel. Om vilken information som man som förälder har delat med om sitt barn ända sedan barnet var litet. Och att man då kan använda den här informationen för att kartlägga barnet och sen rikta marknadsföring och så vidare. Så rent juridiskt har skyddet för barns integritet länge varit starkt i Sverige. Det som blir skillnaden nu är att barnkonventionen ska ses som en lag och inte bara som ett riktmärke som tidigare. Vi har ännu inte sett konsekvenserna av sharing fullt ut, men man bör tänka efter ett par gånger innan man publicerar. Här är några saker ni kan ha i bakhuvudet. Om du vill veta mer om hur du stärker din integritet på nätet så finns länkar och tips på fler avsnitt här.